Hallå där alla gasmasker, fläktar, demoner och väggar och tak. Jag vill bara säga en sak. Det här är en informationsvideo till er som jag gjorde. Min förra video jag gjorde var om min nya kanal, som jag kommer länka i beskrivningen just nu. Men just nu är det inte så relevant att göra det. Men jag behöver inte, och jag tänker inte gå in på att diskutera det här nu. Men den 27 januari kommer jag släppa alla mina inspelningar om hissar. Då har ni en mycket del att kolla på. Så gå in, besök min kanal den 27 januari 2019. Då är jag nöjd. Tack på förhand. Hej då. Äta naglar i väggens tak. Jag går genom en elefants portal i näsan.